kolla vad fint ljus det är. Jag är på väg till Stockholm och jag har inte åkt hemifrån på så lång tid. Jag ska träffa the one and only Stina Gustafsson. Så ja, det ska bli kul. Häng med! Jag har varit hos Frida och Martin, Adams bror och hans flickvän. Stopp, stopp, stopp! Backa bandet lite. Alltså Frida, jag vet inte vad som flög i mig, men jag tror att jag mötte någon person och att jag tyckte det var jobbigt att filma mig själv, så jag fokuserade inte så mycket på vad jag sa. Men Frida är alltså 1000 gånger mer än bara min pojkväns brors flickvän. Alltså Frida, du är en så nära och fin vän och jag åkte lika mycket till Stockholm för att träffa dig. Jag ville bara få det sagt för det lät så konstigt det där. Så vi backar tillbaka. Puss, puss! En natt och bara myst och det är så otroligt fint här i Stockholm med all snö. Helt galet. Och det känns ganska sjukt. Vi har liksom dels flyttat. Stina har haft corona. Jag har förmodligen haft corona. Och vi ska bara hänga tillsammans och ha det mysigt och göra lite roliga grejer för YouTube. Så häng med på en mysig helglogg helt enkelt. Nu kommer hon! Nu kommer hon! I haven't seen her since August. Hey! Hur mår du? Jag mår bra! Ja! Hur mår du? Jag mår bra! Ska vi se upp Stockholm? Ja. Jag fattar inte att du filmar, jag bara... Nej, jag, bara tar det kort. Jag är lite sneaky, jag bara drar upp den. Men det kan ta dig tillbaka i stan. Thank you. Thank you darling. Det känns väldigt tomt utan dig. Ja, jag vet. Stockholm blir ju tomt utan Molsi Bolsi. Ända här inne. Ja. Det känns faktiskt väldigt bra. Så här kan vara lugna. Vi är lugnt. Är coronasäkra. Oj. Alltså, det här är det värsta jag sett. Men vilket, mitt hår! Alltså, vad är det som... Ja. Alltså så här, min... Mm. Mm, min lägenhet är... Jag älskar min lägenhet, men jag har inte inrett den själv. Så, och det därför sitter vi bakom gardinen. Mm. Kanske ska spela in hela videon här. Mm. Så här är det. Jag är ju som sagt nu i Stockholm. Jag kan inte sitta bakom den här gardinen. Men det är bra bakgrund. Jo, det vi ska göra vad idag. Vad sammanhängande det här blev. Så här är det. Jag kan inte komma till punkt. Nej, okay. Nej, men ni kan få se det, men det är lite stökigt. Så. Där har vi den. Där har vi den. Men det är en flyttkartong, det är så det är i alla mina lägenheter. I alla lägenheter Stina har bott i här i Stockholm är det en kartong som ingår i inredningen. Mm, den får aldrig plats någon annanstans. Men det roliga är ju att du inte viker ihop, alltså jag antar att det är saker i den. Den är ju full, ja. Ja. Med saker. Men då är det saker du inte behöver och då undrar jag varför flyttar du med den varje gång? Nej men det är såhär sommarkläder, nu är det vinter så alla mina sommarkläder ligger i kartongen. Och sen när du flyttar på sommaren så är det vinterkläder i, jag fattar. Är du med? Ja, jag fattar. Mm. Mm. Ja. Gud vad länge vi pratat. Ja. Okej. Okay. Så här är det. Så här brukar jag göra. Klipp. Vet du att jag lärde mig varför man klappar igår? Vadå då? Vet du varför man klappar? Nej. För att kunna se i videon när man börjar om. Och för att kunna se, för ljudvågorna, då visar ju de jättemycket när man klappar, så. Aha. Och i filmen, då kan vi följa så här, ja men när började vi egentligen? Ja men det var efter klappet. Jag har bara tänkt att det är en cool grej. Jag med. Men ska vi klippa då till när vi ska ta dagen? Nej, vi gör det till. En, två, tre. Ja. Nej. Vi klipper du till nästa. Jäkla Stockholm alltså. Oj, jag orkar inte, Okej, vi har haft en mysdag. Mm. Vad har vi gjort?
Vi har kollat på... Nej men gud, vi har kollat på saker som jag inte kan nämna. Jo, nej men jag kan inte nämna det här. Vi har kollat på Naked Attraction. Det är så, jag är så... Vad kom jag fram till att det hette Prid? Tack. Vad sa du? From? Jag är så får. Men nu är vi på väg till Ida. Vi ska ha Mellomys och det är första delfinalen i Melodifestivalen 2021. Som inte jag är med i. Nej. Kul. Nu är vi hos Ida. Just det, men vänta här nu Molly. Va? Innan vi gör det här. Nu är vi hemma hos Ida. Hej. Det här var sovrummet innan. Och hon har gjort om det till en studio. Welcome! Och alltså det är så proffsigt Ida. Det är så snyggt. Kommer det fint, jag ska ha en liten soffa med bara. Ja, och nu ska jag få sätta mig i lyssnarstolen här. Och ska få höra lite ny music. Men ni får inte höra det än. För det kommer i framtiden. Men... Stay tuned. Jag får höra. Det här var största glasen jag sett. Här har du gumman. Tack så mycket. Varsågod. Skål. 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 Cheers. Kör vi. Alltså det är sådana mellofantaster här. Jag känner mig inte, jag känner mig inte hemma här. God morgon, it's a new day. We're listening to Miss Sister. Om ni inte har lyssnat på Miss Sister så do it. Ida, stäm inte mig nu, utan låt mig spela din musik på YouTube. Good morning, honey. Vi... Jag bara, så redo. Det är dags att göra scones. Vi ska göra scones. Alltså, det är typ den bästa frukosten. Efter Nutella-tentator. Och jag vill ju ha typ 4. Så får du 3. Vill inte göra 8 då? Okej då. Kan man inte bara hälla lite då? Ja. 2 teskedar. Det är på känsla får man ta. Okay. Ja, det blir nog bra. Det blir skitbra. Får jag blanda? Ja! Ska jag egentligen ha tjockt fast smör? Jag vet. Tjockt smör. Tjockt smör. Vi använder utgånget smör. Det är en nyckel till goda skål. Men alltså så här. Tänk förr i tiden när de kärna smör. Då var det ju stående i flera år. Folk slänger för mycket mat. Släng, det här är samarbete med smör. Nej, smör. Med Arlakon. Men det kommer inte från kon. Jo. Så trodde du det växer ur marken. Det kommer från marken. Vi klipper bort det här. Vad menar alltså, jag kommer ihåg i skolan, jag hade en, det var en i min klass som sa, vadå, honung kommer väl från bin? Och makes sense. Men då trodde hon man klämde på bina. För att få ut honungen. Men nu blir jag lite osäker, för raps är väl en växt? Jo, men smör kommer ju, man kärnar ju smör av mjölk som kommer från kon. Alltså, och klämma på bilen. Ja, så är det. Men alltså, de tror att de står en massa bin i handen och bara, klämmer ut honung. Nej, de är inte så stora. Och de har många. Det var lång tid det tagit. Det är därför det är så dyrt, för att det tar så lång tid att klämma ut honungen från bina. Do we have any coffee? Ja. I just need my cup of coffee. Jag tror att vi behöver mer mjölk, tror jag. Alltså, Stina gör det svagaste kaffet i Stockholm. Nej, lyssna här. Nu har jag gjort jättestarkt. Jag minns när Adam... bara, har du gjort te till mig? Och sen gör du kaffe. Men det var verkligen så kul, han bara... Gjorde du kaffe? Vad gör du? This will be interesting. Han bara, nej, jag gör te. Klaga på mitt kaffe. Perfekt. Ja, visst. För jag tog mycket mer än jag trodde. Ja. Jag gillar inte när det är så starkt. Inte jag heller. Men, ja men det där ser bra ut. Ska man pigga också med en gaffel? På ett gaffelspring? Mm. Okej, okay. Kurrem in. Hur ska jag liksom göra små... Ja. Det är det som är så härligt med scones. Alla kan göra det. För att man behöver inte ha någon form på det. Det är liksom inte kanelkringlor. Gör man så här? Ja. Det blev 7 stycken. Det blev det? Okej, 10 minuter. Bra, gumman. Jo, det här gjorde vi bra, Gustafsson. Nej, nej. Nej. Den här videon blev bara 13 minuter lång. Hej då. Ses snart.
darling. Skål, babe. Hej allihopa, nu är det kväll och alltså jag har inte filmat så mycket idag. Vi har filmat What's in the box och What's in my mouth challenge. Men det är verkligen läskigare än vad man tänker. Det är så obehagligt varje gång. Och de här brudarna, hej brudar! Hello! Hello! Det var bara en som helst. Har varit fantastiska hela dagen. Nu ska vi gå och äta lite från en utegrill. The Grill på Karlaplan. Nej, jag pratar för mig själv. Jag har sagt att ni är fantastiska tjejer. Jag är så glad att jag har kunnat hänga med er och sagt hej, hej! Som en stalker. Men du är också en fantastisk tjej som vi älskar. Säg det där igen. Jag sa du är också en fantastisk tjej som vi älskar. Säg jag inte bara på mina kameran. Vi gifta nu, syn av dem. Det är det vi har gjort idag. Okay. Hello everyone, it is I. Jag ville bara göra ett avslut på den här vloggen. Det var inte meningen att det skulle bli en helgvlogg egentligen, utan det blev bara så långt när vi skulle spela in What's in the box och What's in my mouth. Och så då tänkte jag att jag tar det som blir över och gör en liten vlogg istället. Så om ni undrar varför det är så rörigt och så flummigt, så är det därför. Men jag tänkte det är mysigt att lägga upp och ha. Vad var det jag skulle säga? Jo, gilla videon om ni verkligen tyckte om den och prenumerera gärna på kanalen om ni vill det också. Och viktigast av allt, skriv gärna i kommentarerna eller direkt till mig på, jag vet inte, min Insta eller vad som helst, vad jag kan göra bättre, för jag vill bli bättre. Så hörs vi och ses vi nästa gång, och då är det What's in the box, och alltså det var så kul. Men ha det så bra så länge. Hej då.